Hej och välkomna till den här lektionen som handlar om minneshantering och den metod eller det sätt att hantera minnet som man har på vanliga, moderna skrivbords, bärbara server, datorer och mobiltelefoner, även om i alla fall de mer avancerade. Nämligen paging och framförallt demand paging. Och vi ska titta på hur det funkar. Hela idén är att man delar upp minnet i små block. Man brukar kalla dem för sidor eller pages på engelska. Typisk storlek är 4 kilobyte, alltså 4096 byte. Men det går att ha andra storlekar också. Och om vi tittar på hur det är gjort då och hur det funkar med virtuellt minne i samband med det här. Så låt oss titta på det. Här tänker vi oss nu på whiteboarden här att här har vi process nummer ett med sitt minne. Vi delar upp den i sådana här sidor. Vi kan ha en process nummer två som är lite mindre, den har bara två sidor. Var och en har ju då virtuellt minne. Någon form av adressering här då så att man har minnesadressen man jobbar med som måste översättas till fysiskt minne. Sen har vi det fysiska minnet i datorn. Så det här är virtuellt och det här är fysiskt. Och de här minnessidorna, pages, ska förstås lagras i det fysiska minnet. Och då brukar man prata om ramar eller frame på engelska. Så att här har vi en frame, en ram som det får plats, en sån här minnessida i. Och här har vi en page. Och då lägger vi ut dem, inte nu i följd eller något sånt, utan vi kan lägga de här minnessidorna var som helst. Så att den här processens första sida kanske ligger där. Den andra kanske råkar ligga precis efteråt. Den tredje kan ligga här i början. Och den här P2-processens första minnessida kanske ligger där. Och sen kan det vara så att den andra minnessidan, den är inte inläst alls i fysiskt minne, utan den har vi lagt ut på disk någonstans. För vi behövde den inte just nu. Och det här ger ett antal fördelar nu. För det första så blir det jättelätt att hitta plats jämförelsevis med om man ska ha hela minnet i följd. Har jag en process 3 som dyker upp här nu, som ska ha två sidor, så måste jag inte leta rätt på två lediga platser, utan jag lägger in den till exempel där och där. En annan fördel, det är vad man kan kalla för 90-10-regeln, eller 80-20 eller vad man brukar säga. Att den mesta tiden som ett program jobbar med någonting så gör den det i en ganska liten del av programmet och en ganska liten del av datat. Man kan jämföra med bilar, det finns motsvarande regel för bilar att de flesta bilar körs ganska lite, men sen är det några få bilar, taxibilar, polisbilar och sånt som är ute och kör hela tiden. Och när man nu har delat upp processens minne i en massa smådelar, ja, då behöver man inte till exempel som här med process 2 här, ha hela processen i minne. Om allt jobb, eller nästan allt jobb, nästan hela tiden sker här, ja, då har vi det i minnet. Och när vi sen behöver det, ja, då kan vi hämta in den där, det här saknade blocket, den här saknade sidan och ha den någon annanstans. Det logiska minnet är alltså i följd. Om vi tittar på process 1 här så den tycker att den har tre stycken minnessidor med adresssekvenser eller adresser i följd. Men på riktigt i det fysiska minnet så ser vi att det är uppdelat på ett antal olika ställen. Det kan vara huller om buller. Det här gör ju också att vi slipper den här fragmenteringen som vi såg förut. Vi hade ju det som problem att ska processerna och deras minne läggas in i minnet, i det fysiska minnet, så blir det lite tomrum ibland här och där. Det slipper vi här. Eftersom alla sidorna, alla framarna är lika stora, så kan vi flytta runt dem hur som helst och det blir aldrig något bortkastat utrymme mellan processerna. Däremot så tillkommer faktiskt en liten fragmentering som man brukar kalla det. Säg att process 1 här använder bara så här mycket minne. Så att den sista sidan är inte fylld. Ja, det finns inget sätt att allokera halva sidor, halva pages. Så att den här biten här
som alltså är här i det fysiska minnet, den kommer att vara oanvänd. Och man brukar kalla det där för intern fragmentering. Intern fragmentering. Till skillnad från extern fragmentering som är mellan processerna. Nu är det alltså i processens sista minnessida här. Så blir det lite tomt. Och i genomsnitt så kommer det att vara då en halv minnessida, en halv page per process som försvinner. Det här gör ju att översättningen från virtuella adresser till fysiska adresser blir mer komplicerad. Om vi hade sammanhängande fysiskt minne för varje process, ja, då kunde vi ha en startadress. Och ska vi då översätta adress, låt oss säga den virtuella adressen 17 till den fysiska adressen, ja, då är det bara att ta 17 plus processens startadress, addera ihop dem. Nu är det ju olika startadresser för varje minnessida, varje page. Så vi måste ha en mer komplicerad metod här för att översätta. Och då behöver vi en page table eller sidtabell. Så låt oss titta på hur det är gjort. Än en gång så har vi det fysiska minnet med sina frames eller ramar. Och så har vi processen här med sitt virtuella minne, med sina pages eller sidor. Låt mig försöka få den lite så att det syns att sidorna är lika stora. Eftersom den här sidan nu kanske ligger lagrad där och den här sidan ligger lagrad där, så behöver vi ha en tabell som gör översättningen. Jag suddar ut kryssen som jag ritade. Och hur gör jag då? Jo, till att börja med så numrerar jag de olika pagerna. Det här får bli då nummer 1, nummer 2, nummer 3, nummer 4. Och framesen, eller ramarna då. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Och då gör jag helt enkelt en liten nice tabell här som säger att nummer 1, 2, 3, 4. Page table. Och jag ska skriva dit att det här var virtuellt minne. Om jag då har lagrat frame 1 eller page 1 i frame 2. Ja, då lägger jag helt enkelt in en tvåa där. Frame 2, den hade vi nog lagt i början om jag minns rätt. Och frame 3 kanske ligger, låt oss säga, på plats 6. Och page 4 var inte inläst i minnet alls just nu. Och då var det alltså så här att om jag ska leta rätt på var den första sidan finns, då tittar jag på plats 1 i tabellen. Där står det 2. Ah, då är det här som page 1 faktiskt finns. Page 2. Ja, titta på plats 2. Ja, 1. Då är det alltså här som page 2 finns. Trean, gå och titta på plats 3 här. Den är på plats 6 eller frame 6. Så då skriver jag dit page 3. Och som sagt, den fjärde här var inte alls inläst i det fysiska minnet. Page-tabellen är alltså så stor att den har en plats per minnessida i det virtuella minnet. Sen måste man ju dessutom veta var någonstans i den här sidan man letar efter något. Säg att det är det här datat här. Ja, då har man ett offset från början av den sidan. Och ett offset, om man slår upp det i Wikipedia, så säger de att det är avståndet i heltal från början av en rad av objekt till ett visst objekts position. Så att det är, låt oss säga, minnesbyte 17 på just den sidan. Om jag nu ska hämta den här då, i det fysiska minnet, ja, då är ju den precis lika långt från början där. Så att offset är samma både i det virtuella minnets minnessida och i det fysiska minnets frame. Det är bara
page-numret här som måste översättas till ett frame-nummer. Så den virtuella adressen här översätts till en fysisk adress genom att man via page-tabellen får ett frame-nummer istället för page-nummer. Men offseten här, den kopierar man bara rakt av här. Ja, det där var förstås inte ett riktigt realistiskt exempel. Till exempel så vet ju alla att rejer, åtminstone om man jobbar i assembler eller C eller någonting annat som ligger nära hårdvaran, de börjar med position nummer 0, inte med nummer 1. Så vi ska titta lite på hur det blir på riktigt med adresser som består av binära tal. Det är ju så att en minnesadress är en samling ettor och nollor som man sen lägger ut på adressbussen. Lägg den första ettan eller nollan, den första biten i adressen, på den första sladden som går ut, den andra på den andra och så vidare. Och hur funkar det då? Jo, vi börjar med att låta page size, alltså storleken på varje sida, vara en tvåpotens. Det betyder att ett antal av bitarna i minnesadressen används till offset och de andra används till page number. Här har vi en virtuell adress som består av ett antal bitar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Så det här är då en 7-bitars dator med 7-bitars minnesadresser. Så är det ju inte på riktigt för att man har 64-bitars adresser och 32-bitars adresser och sånt här. Och just 7 tror jag aldrig har funnits någon dator som använder, utom kanske små experimentsystem och sånt. Eller ENIAC. Men i alla fall, vi har den mest signifikanta biten och den minst signifikanta biten, och då ska jag inte kalla den MSB för det vore lite fånigt. Den får heta LSB för least significant bit. Bit nummer 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 kanske. Och hur stor är nu en minnessida? Jag låter oss säga att minnessidan är 16 byte stor, 16 minnesadresser stor. Hur många bitar går det åt för att ange offset inom en sida? Ja, 16 olika tal. Vi behöver 4 bitar för att lagra det. 2 gånger 2 gånger 2 gånger 2, det blir ju 16. Så att den här biten här, 4 bitar, den är offset. Här har vi då resten. 3 bitar som är page number, numret på minnessidan. Och då inser vi att 3 bitar, hur många kan man ha då? Jo, totalt så är det 8 möjliga. Så att vi kan ha upp till 8 pages. Så våran virtuella adressrymd består av 8 stycken sidor med vardera 16 adresser. Och 8 gånger 16, vad är det? Jo, det är 128. Vi har en page number på 3 bitar som anger en av 8 minnessidor. Och vi har en offset på 4 bitar som anger en av 16 bytes per page. Ja, om vi nu har byte-adresserat minne, man kan ju ha någonting annat som man adresserar, till exempel 32 bitars ord eller någonting sånt. Sen gör vi översättningen här. Vi har vår sidtabell, jag skriver page table här, och vi sa att det fanns plats för 8 stycken. Numreras då från 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Och om jag till exempel har en minnesadress, låt oss säga att den är 0111001. Det här är ju 3 och det här som står här, om det var en etta där, är 5. Så vad är det jag ska översätta? Jo, jag ska gå in på plats nummer 3. 0123 här. I page table, i sidtabellen. Så hämtar jag platsen för den framen som den här har lagrats i det fysiska minnet.
Och låt oss säga att det är 7 kanske. Då ska jag då ersätta page number med frame number. Och 7 vet vi att det är 3 stycken 3 ettor. Så översättningen av page number till frame number översatt till 011 till 111. Och hur gör man då med offseten här? Jo, men det är bara att kopiera rakt av här. 1001. Och varför är det så mycket lättare att göra det här med binära tal? Jo, att kopiera den här biten här dit. Det innebär inte några konstiga matematiska beräkningar, utan det enda man gör är att man drar sladdarna, nu säger jag sladdar hela tiden, det är ju ledningsbanor på kretskortet. Man drar den dit, och den dit. Det är inte svårare än så. Sen ska vi få de här ifrån någonstans också. Och då är det lite mer komplicerat. Då måste man ju gå via page table. Och göra en uppslagning där. Och vi vill inte göra det i mjukvaran, för att som vanligt vi måste ha hårdvarustöd för att göra översättningen från virtuellt minne, från virtuella adresser. För att gör man det här i mjukvara, ja, vi ska göra någonting med minnesadress 17. Jaha, då ska jag först gå och leta rätt på page table som ligger någonstans i primärminnet. Vi ska hämta därifrån, vi ska räkna lite. Det vill säga, det krävs 2 minnesaccesser. Page table och det riktiga minnet för varje minnesaccess. Datorn kommer att gå hälften så snabbt. Så vi måste ha någon form av hårdvarustöd här. Och vi kommer att se det sen senare. Det finns något som heter Translation Lookaside Buffer, TLB. Vi tänker oss en virtuell minnesadress på 16 bitar. Och hur många olika minnesadresser kan man ha? Ja, det är 65536, eller som man brukar säga 64K. Adressrymd här ska jag säga, för att det finns ju ingenting som säger att man verkligen har så mycket minne i datorn. Men vi har möjlighet att ha den adressrymden i varje process. Och delar vi in den nu i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 bitar. Då blir det så att de 12 bitarna som är minst värda någonting är offset. Och det motsvarar då alltså 4096 eller 4K adresser per page. Och vad blir kvar? Jo, det är ju de här 4 bitarna, så att vi har 16 stycken minnesidor, pages. Det finns ingenting som säger att de virtuella och de fysiska adresserna måste innehålla lika många bitar. Det är vanligt att man har så, för att det blir på något vis samma storleksordning och det är vettigt att göra så. Men vi skulle kunna ha 32 bitars fysiska adresser. Fysisk adress på 32 bitar. Och då vet ni att då får man lite drygt 4 miljarder, 4 gigabyte platser. Fortfarande är det så att de lägsta här 12 bitarna är offset. Offset i den fysiska och virtuella adressen måste alltid vara lika många eller lika stor. Och då har vi ju hela 20 bitar här för framenummer i det fysiska minnet. Och hur många olika frames kan man ha då? Ja, då blir det ungefär 1 miljon. Det blir 1 048 576. 2 upphöjt till 20. Och så gör vi vår översättning. Offset bara kopieras, som jag sagt förut. Men page-numret ska via page-tabellen som vi har här översättas till en fysisk adress. Och hur många platser behöver vi i page-tabellen?
Ja, det är ju en plats per möjlig virtuell minnessideadress. Och fyra stycken bitar, vi har 16 pages. Och det är 16 platser här. Varje plats i arrayen ska ju ange ett framenummer. Och här har vi ju en miljon, så att vi behöver fler bitar. Vi behöver inte fyra bitar nu, som i page-numret. Utan vi behöver 20 bitar för varje position i tabellen. Så ska man kompaktera det här maximalt nu, så skulle det bli 20 bitar gånger 16. 320 om jag räknar rätt, bitar. Och så översätter vi 320 bitar till byte. Och det kan jag inte räkna i huvudet. 320 genom 8 är 40 byte. Okej, det var en ganska liten tabell. Men då kan man ju undra, vad skulle vi göra så här för? Vad är för nytta att ha 32 bitars fysiska adresser? Vi kommer ju ändå aldrig ha mer än 16 pages. Jo, men det är ju så att varje process har sina 16 pages. Så har jag en väldig massa processer med sina 16 bitars virtuella adresser. Ja, då kanske jag fyller upp det där 4 gigabyte med fysiskt minne som jag kan ha med 32 bitars adresser. Om vi ska gå via våran sidtabell, våran page table här, för varje där är den, för varje minnesaccess, ja, då sa vi det att då skulle det bli väldigt långsamt. Vi skulle behöva göra 2 minnesaccesser per minnesaccess. En till page table som är i det här fallet är den så liten att den skulle kunna vara i någon sorts form av register, men i riktiga blir det lite större tabeller, så blir det mycket mer minne som går åt till page table. Så det måste ligga i primärminnet. Vi ska se sen hur stor en page table faktiskt kan bli. Men sidtabellen nu är normalt för stor för att ha i register. Det är inte som när man hade sammanhängande minne att man kunde ha en startadress i ett register. Och för att slippa det där så behöver vi stöd i hårdvaran för att göra översättningen. Det behöver vi i vilket fall som helst, för att annars skulle vi behöva ha någon sorts konstiga avbrott för varje minnesaccess och sen köra en kodsnutt för att översätta adressen. Nej, vi måste i vilket fall som helst ha hårdvarustöd för att göra den här översättningen, även om det går via page table, via sin sidtabell. Men för att snabba upp det här lite så vill vi ha någon typ av cache för sidtabellen. Och en cache är ju som ni vet ett lite snabbare minne där man lagrar vissa data som man använder ofta. Och det man gör här då, det är ju den här translation lookaside buffer som vi har pratat om. Hur funkar den då? Ja, vi har det vi kallar associativt minne. Ett minne som man kan säga består av 2 kolumner. Vi har en uppslagningskolumn, vi kan kalla den för nyckel. Och sen har vi ett datavärde, en datakolumn. Och om vi till exempel har minnessida 13, lagrat den på frame 7. Och då lägger vi in nyckel 13, frame 7. Har vi minnessida 14 och den ligger i frame 8, och då kanske det ser ut så där. Page nummer 3 ligger i frame 1 och så vidare. Det vill säga, vi har, som jag har ritat här nu då, nyckeln som man slår upp med är page number och datat som vi får fram är frame number. Så att det här är en liten page-tabell kan man säga. Men till att börja med så är den mindre och sen så är den associativ av något slag. Så att vi kan i hårdvara göra en enkel uppslagning på det här viset. Att vi letar rätt på adressplats nummer 3 här och får den direkt. Det påminner lite om hur en hashtabell fungerar. När vi hade den stora riktiga page-tabellen, ja, där är det ju platsen, indexet i tabellen som anger numret på sidan. Så att vi bara går till plats 13 i arrayen för att hitta vilken frame page 13 är lagrad i. Här har vi mycket mindre minne. Vi har inte plats för alla de frames som, eller alla de pages som behövs. Så vi använder det här associativa minnet. Och det är gjort på något vis så att hårdvaran jämför de här nycklarna i alla platserna.
Och som vanligt med cache så är det bara en del av datat. Jag ritar dit, låt oss säga 8 här, och den fanns i nummer 15 här. Och på grund av det här med lokalitet när man jobbar med program, att vi jobbar med ungefär samma data hela tiden, så är det förmodligen så att vi, när man ska hämta nästa minnesadress, ja, då är chansen stor att den ligger i Translation Lookaside Buffern. Så nästa gång så ska vi jobba med nummer 3, ja, då hittar vi nummer 3. Nästa gång ska vi jobba med nummer 14, då hittar vi nummer 14. Sen är det nummer 15 och den fanns inte där. Då får man en TLB-miss. Och då måste man förstås gå ut till den riktiga page-tabellen och hitta det man sökte efter. Låt mig rita upp det här kanske lite tydligare. Vi har vår virtuella adress med ett page-nummer och ett offset. Vi vill ha fram en fysisk adress. Låt mig sudda lite. Vi vill ha fram en fysisk adress. Som innehåller samma offset. Men ett frame, ett ramnummer istället för page-numret. Och om vi har vår page-table här, så är det ju så enkelt då att 0, 1, 2, 3, 4 och så vidare. Vi slår upp page number. Ska vi slå upp page number 3, var den finns, då går vi till plats 3 i page table och får fram ett frame number som vi då använder här när vi sätter ihop den fysiska adressen. Men sen har vi dessutom våran TLB. Så istället för att gå till page tabellen först och slå upp, så börjar vi steg 1 här. Att slå upp via TLB, via det här associativa minnet. 3, 17, 4, 26 och så vidare. Och om det här, om vi hittade det vi sökte, där kanske det snarare, ja, då använder vi det. Det är först när det blir en TLB-miss som vi måste gå till den riktiga page-tabellen. Så får man träff i Translation Lookaside bufferten, TLB hit, ja, då har vi adressen eller framenumret direkt. I annat fall, om det är en TLB miss, då får man gå till page-tabellen. Sen finns det en grej som jag borde ta upp också, och det är ett page-fault som är en liknande sak. Ett page-fault, det är när hela den här minnesidan, vår page som vi letar efter, inte alls finns i primärminnet. Till exempel att sida nummer 4 här, den var ännu inte inladdad. Eller har pageas ut, swappas ut på disken. Ja, då blir det ett pagefault. Och då blir det lite mer komplicerat, för då måste operativsystemet ta över och på något vis skaffa fram den där sidan, läsa in den till minnet, lägga in den i sidtabellen i page table och förstås även uppdatera Translation Lookaside Buffer. Så skilj på TLB-missar och page faults. Det påminner lite om varandra, men det är på olika nivåer så att säga. En TLB-miss är lite långsam, men en page fault är väldigt långsam, för då ska vi lämna över till operativsystemet. Vi får ett avbrott, ett interrupt, och ska hålla på att jobba med att fixa fram minne. Det finns ett problem med våra sidtabeller, och att de kan bli väldigt stora. Låt oss ta nu ett riktigt realistiskt exempel. Vi har 48 bitars adresser. Och då undrar ni, vad då 48 bitars adresser? Det finns ju inte. Det är ju 64 bitars datorer man har nu. Ja, adresser på vanliga datorer som den här jag sitter nu i, de lagras som 64 bitar. Men det är bara 48 bitar av dem som faktiskt används. Tittar man på adressbussen, alltså ledningarna på kretskortet som
används för att skicka adressen, så är det bara 48 stycken. Och en 48 bitars adress så. Och 4K, alltså 4096 stora sidor. Och det gör vi att vi har, vad för något? Jo, vi har våra 10 bitar offset. Och, nej fel, inte 10 bitar, det var ju 12 bitar. 12 bitar offset. Om det ska få plats 4096 olika värden. Hur många bitar har vi då till page number? Jo, det är ju 36 bitar page number, eller sidnummer. Och hur många olika sidor kan man ha? Jo, det är ju 2 uppe till 36 stycken pages. Eller ungefär 68 miljarder pages. I vår page table, i vår sidtabell, ja, då blir det ju 68 miljarder platser. Page table. (68 × 10⁻⁹) skriver jag nu. Varje plats, hur stor är den? Ja, om vi tänker oss att man kan ha 128 gigabyte eller något sånt fysiskt minne, vilket är vad jag tror man kan stoppa in i många vanliga hemdatorer nu, eller klientdatorer. Så går det åt om jag räknar rätt här, om vi ska få plats med de här page-numren, så går det åt 25 bitar om jag räknar rätt här. Men låt oss för enkelhets skull att vi tar vanliga 32 bitar heltal i page-tabellen. 32 bitar per plats är lika med 4 byte. Och multiplicerar man ihop 68 miljarder med 32 bitar, så 4 byte, så ser vi att den här page-tabellen blir 272 gigabyte stor. Och det är förmodligen mer än vad man har i sin dator överhuvudtaget. Så att bara page-tabellen fyller upp hela minnet flera gånger om. Och ännu värre, det där är ju per process. För varje process har sitt eget virtuella minne. Så det här blev inte så bra. Hur ska vi göra då för att inte hela minnet ska gå åt till sidtabellen? Jo, vi har sidtabeller i flera nivåer. Man kan göra så här att man tar, låt oss säga, bit 1-3, de tre första bitarna i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8 i page-numret. Det blir ju 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. De tre första bitarna, då kan man ange talet 0 till 7. Och sen, om jag bara använder ganska låga adresser. Ja, låt oss säga att jag tar de följande två bitarna, nummer 4 till 5. Då kan man ju lagra talen 0 till 3, så att jag får plats 0, 1, 2, 3 här. Och här då så kan jag peka vidare till, ja, jag kan ha tabeller i väldigt många nivåer här. Och de som jag inte utnyttjar, om jag bara utnyttjar, låt oss säga, adresser som börjar på 000. Ja, alla de här, de blir ju tomma, så de behöver jag inte använda. Och då behöver jag inte allokera något sånt här för de adressen. Så genom att ha en flernivåsidtabell så kan man spara väldigt mycket minne. Vi har ju pratat tidigare om kontextswitchar och att när man byter mellan processer så måste man byta processorn, får någon form av interrupt. Operativsystemet tar över och operativsystemet läser in processkontrollblocket eller tar processkontrollblockets innehåll, fyller på register i processorn och så vidare. Och det är förstås, eftersom varje process har sin egen page table, så behöver vi byta page table när vi byter process.
Varje process har ju sitt eget virtuella minne. Och det kan ju vara så att vi har ett antal olika page-tabeller i minnet. Och så har vi ett register som innehåller minnesadressen för början på page-tabellen. Och då måste ju context-switchen, när vi byter till en annan process, innebära att vi byter det där registret. Sen så kan, medan processen kör, så kan då uppslagningarna av nya adresser ske med hjälp av hårdvara. Det behöver operativsystemet inte göra. Och sen ska vi ju kanske hantera det med TLB också, att när vi gör en kontext-switch så får ju den gamla innehållet i translation look assigned bufferten inte vara kvar. För förmodligen är det så att vi kanske bara har en TLB i processen. Det kan vara olika, det skulle gå att ha flera. Men varje process behöver sin egen page table, men TLB är så dyr hårdvara, det är så mycket kretsar på chippet. Så att vi vill kanske ha bara en TLB. Jag ska inte lova hur det ser ut på riktigt i hårdvaran. Så antingen så tömmer man bara TLB, man bara markerar alla entries i TLB att de är inte giltiga längre. Eller så kanske man har sparat undan TLB-innehållet i processkontrollblocket så man kan läsa tillbaka den. Vi ska gå vidare med demand-paged virtual memory, demand-paging, men det gör vi i nästa lektion.